Bebe, mittalarm, har du några nu? Ja, kära barn. Jag har... Häckelull. Heldas rock. Jag heter Angelica Öjestedt. Jag är mamma till Vega som är 3,5 år. Som är opererad för ett kammarseptumdefekt, eller ett VSD. Det upptäcktes på enmånaderskontrollen, alltså rutinkontrollen på BVC. När läkaren lyssnar och gör sin besiktning. När hon var 2,5 månad så säger de att då skulle vi inopereras. När barnen är så små så får ju inte föräldrarna följa med in på själva operationen. Utan man får ju lämna dem i det här prepprummet då till narkosläkaren. Och det var ju, ja, det är nog det bästa jag varit med om. Att lämna ifrån sig sitt barn. Och veta då att de ska in och de ska stanna i hjärtat. Och åtgärda det här. Känslan som både jag och, nu talar jag för min sambo då, eller för Henrik då. Men det var att, nej, vi kommer inte få med henne hem. Eller att man ändå, risken finns att vi får med henne i en kista. Det var känslan. Ja, våran kardiolog sa ju en sak, att hade det varit för 50 år sedan. Eller för 100 år sedan så hade hon inte överlevt. Hon hade inte, och just det här att man sitter idag och säger att ett kammarseptumdefekt är, det är en rutinoperation för våra kirurger i Sverige. Det är ju otroligt. Det är 98% av alla jättebarn överlever till vuxen ålder. Men att förhoppningen är väl att man ska kunna, alla ska överleva. Okej, ska jag hålla den? Mer pengar till forskning. Det är ju ändå forskning som har gjort att hon har överlevt. Hade det drabbat mig som är omkring 40 år nu, så hade jag inte överlevt och stått här idag. Så det är jätteviktigt arbete där Hjärt-Lungfonden och gör och samlar in och bidrar till forskningen. En glad, sprallig liten tös som tack och lov inte vet bättre än att ha jättekul och bara busa.